Ja, vad kan jag säga? Det där var ju ganska jävla irriterande. Kontrollerna i det här spelet är liksom inte riktigt vad man önskar sig. Vad ska jag göra nu då? New game. Sandbox. Jag har inte alls lyckats lista ut vad 17 man ska göra för att överleva en längre stund i det här spelet. Men definitivt ett av de utomordentligt största problemen är att kontrollerna är lite åt röven i det här spelet. När man ser en gubbe bakifrån så är det takedown direkt. Thank you.
Ja, och där gick solen ner. Tools. Och någon varg. Oljefälten lär man ju bli skjuten på om man får till. Det är inte så himla lockande. Ser det ut som någon bosättning där nästan. Ja. Tillbaka till beduinlägret då, så att jag kan dricka. Det här spelet var mörkt som satan när jag spelade på laptopen. Såg ingenting överhuvudtaget på natten. Och förstås finns det inte några sliders för gamma.
Ja, lite basics fixade i alla fall. En hatt och sandaler. Jag undrar vad det är som gör att det hackar till emellanåt. Det här spelet ska vara procedurally generated, så jag tror att det kan vara att den laddar in någon chunk eller något i den stilen. Ja, oh, en by. Härligt. Här inne kanske vi kan hitta någon questgiver som har en quest som man faktiskt kan slutföra. Samla 3 koppar år. Menar de att man ska lyckas med det konststycke då? Alltså den här gubben springer så långsamt så det är snabbare att hoppa på hästen hela tiden. Ja, den där kan vi ta, men jag ska slutföra den i ett lite senare skede. Jag vill inte samla på mig läder.
Fem akasia. Hur mycket har du på mig då? Fyra. Sju akasia. Bara jag får mycket crap med mig igen. Behöver inte så där många yxor med mig.
Men till akasia. Jag tror att min gubbe börjar vara trött. Det där ännu lite mer akasie på samlat på mig. Det här spelet tycker inte om screen capture på det här spelet tycker absolut inte om när jag går i full screen av någon anledning. Jag vill köra windowed mode. Ganska jäkla störande om man frågar mig. Det är en akasia. Två till och med. Ja, oh, nice. Precis just färdig. Borde väl få sista akasiebiten på det här trädet, hoppas vi då. Inte det. Nej, varför skulle någonting någonsin vara lätt? Ah, nej, det måste finnas vatten.
Ja, där är en brunn. Härligt. Är det någonstans här som jag kan tillreda mat? Där borta är en akasia. Finns det ingen närmare akasia? Ah, skitsamma då.
Kanske hitta några djur på vägen som jag kan skjuta. Sådär. Då har man lite hudar också, tror jag. Ja, men man hittar däck. Jag undrar om det går att skaffa sig en bil i det här spelet.
Ja, det här spelet behöver nödvändigtvis optimering. 10 FPS. Jag kan säga att de där 10 FPS de beror definitivt inte på min dator. Men är det alfa så är det alfa. Tanning rack behöver jag. Okej, antagligen så varje sån här ruta en chunk. Om jag ska gissa. Det verkar fungera lite si så där med en del grejer. Musiken i det här spelet är lite för hög. Sådär, mycket bättre.
Ska vilja hitta en brunn. Vetesfält. Can't build near point of interest. All right. Arrivederci allora. En brunn, perfekt. Mm-hmm.
Suck. Vad är det där då? Ah, ja, skitsamma. Han hade inte så mycket grejer. Är de här stenarna något mera? Verkar lite dåligt med det. Inga djur här nere. Besynnerligt.
sådär. Ah, skitsamma. Oh, yeah.
Alltså plocka upp items i det här spelet är verkligen inte lätt.
Ta 20 skott med mig. Behöver ett gevär också. Finns det någon quest att ta det där oljefältet, månne?
Ja, den tar vi. Krascha spelet. Det verkar väldigt mycket som om spelet kraschar. Oh well. GG.